Thank you.
Welcome, ladies and gentlemen, and thank you very much, you Elisarides, Niklas Vanquist, and Rasmus Blixt. You will be back. We look forward to listening to you. You will play from the CD Dreamer, and we're very, very happy. We've been talking about it for a long time to do this thing with you. So you'll be back. And now, ladies and gentlemen, we start the first part of the program, and we're very happy to present writer Theodor Kallifatides. The idea was to do a release party with the trio and connect UL to Theodor. And it became a very interesting meeting when we were met at the office upstairs. And Theodor absolutely, I thought that he would read from his books, but he had something else that he wanted to share with the audience. And so we're very happy to present him. We will listen to Theodor, take an intermission, and then come back and listen to more music. So it's jazz and literature combined. I wish you a very meaningful evening, and please give a hand to Theodor Kallifatides. Tack så mycket. Jag har lite problem att se. Ja, mina damer och herrar, till att börja med, jag måste tacka de här underbara pojkarna. Vilken musik, tack så mycket. Mina damer och herrar, det är en sorglig ära att stå här idag. Det är en ära, men jag önskar att det inte hade varit nödvändigt. Jag är grek och som barn fick jag lära mig ordspråket att en grek kan lura en turk. En jude kan lura en grek. Och en armenier kan ju lura dem allesammans. Men döden kan ingen lura. Varför fanns det ett sådant ordspråk? Helt enkelt därför att samhället som jag växte upp i såg ut på det här sättet. Det fanns armenier, det fanns turkar, det fanns greker från fastlandet och greker som Lissaridis och jag från Svarta havet. Det fanns judar, det fanns ryssar, det fanns alla sorters människor. Och det var så det såg ut i världen. Folk levde ihop i olika grupper i samma stad. Trapps under min pappa födde var det 21 minoriteter som samsades och lärde varandra språk och så. Men sen hände något. Förra hösten var jag i Trondheim i Norge. Och det finns ett torg där som heter Steinfeldtorg. Men ingen av familjen Steinfeld finns kvar. Och alla vet vad som har hänt. I Tallinn i Estland, där jag också var, har det gamla judiska kvarteren blivit mycket populära och moderna kvarter med restauranger och klubbar och underhållning. Men inga judar finns där och alla vet vad som har hänt. I Stralsund i Tyskland såg jag en gata som liksom i många andra städer heter Judenstrasse. Men inga judar fanns där och alla vet vad som har hänt. I Thessaloniki i Grekland, i mitt hemland, fanns det en stor och blomstrade judisk kommun. Nu finns det inte ens kyrkogården kvar. Och alla vet vad som har hänt. Det finns många som förnekar detta. Det finns många som förnekar detta. Det finns många som säger att det är dags nu att glömma och gå vidare. Men hur ska vi gå vidare mot en framtid grundad på lögner och förnekelser? Man kan inte bygga slott på sand. Man kan inte bygga en ny värld på lögnens och förnekelsens mycket lösa sand. Ett gigantiskt, groteskt,
monstruöst brott har ägt rum. Det har blivit ett mantra att säga att ondskan är banal. Stalins favoritbödel avrättade egenhändigt fler än 2000 människor. Var han en intelligent, amabel byråkrat som bara gjorde sitt jobb? Eller var han ett rotskott från ett system som dyrkade våld, som ringaktade människolivet, som satte makt över alla andra världen? Nej, mina damer och herrar, ondskan är inte banal. Det är filosofisk pornografi. Ondskan är monstruös. Det är av yppersta vikt att inte glömma hur monstren såg ut. Att inte glömma deras gärningar. Förlåta dem måste vi ändå göra eftersom vi kan inte göra något annat. Men glömma dem aldrig. Minnet är hjärnans ädlaste funktion. Det ska användas. Den ska förfinnas. Den ska förstärkas. Vi ska inte låta de tomma hålen i Europa fyllas av lögner och förfalskningar. Där bodde människor. Där bodde judar. Och alla vet vad som har hänt. Man har dödat dem. Man har velat utplåna dem från människornas minnen. Det får inte lyckas. Förintelsen ska inte upprepas genom glömskan. Människorna ska inte dö två gånger. Tidigt på 70-talet kom min hustru jag till Gotland. Jag trodde att jag var den första och enda grek på ön. En eftermiddag körde vi till Lärbro för att se på reparationen av den gamla vackra kyrkan. Efteråt besökte vi kyrkogården i direkt anslutning till kyrkan. Vi såg gravar av svenska bönder, lärare, präster, militärer. En svensk kyrkogård med svenska minnen. Plötsligt lade vi märke på en grupp gravar tydligt separerade från de andra. Där låg människor från nazilägren. Som vid krigets slut togs till Gotland och det militära sjukhuset där min hustrus farbror arbetade som ung läkare. Det var judar allesammans. De flesta från Polen. Men två av dem var grekiska judar. De hade hunnit dit före mig. Athanasius, Lazos och Dimitrios Myrius hette de. Jag ville vara säker och sökte upp Barbro Alkvist som ansvarade för kyrkogården. Men visst var det så. Visst var de greker. Barbro var säker. Hon berättade vidare om en judisk man som hade rest hela vägen från New York för att titta på de här gravarna. Och se, han hittade faktiskt sin bror där om en död. Bibeln har nog rätt. Den som söker finner. Men vi måste alla tacka dem som inte glömmer. Dessa två grekiska judar i Lärbro berättade en lång historia om mitt land. Därför tänker jag ber att följa med mig på en tur till Grekland innan det som alla vet att det har hänt, hände. Fanns det inte antisemitism i Grekland? Visst fanns det. Inte överallt, men det fanns. Och det tog ibland lika groteska uttryck som i andra länder. Man skrämde till exempel små barn med att juden skulle ta dem om de inte åt upp sin mat. I gengäld kan jag berätta att min mormor skrämde upp mig med min egen gud. Om jag inte åt upp min mat så skulle han slå ner mig. Eller om jag åt fel mat, om jag åt ett teg på en fredag till exempel, så skulle Gud slå ner mig på marken. Så när jag var 12 år så ställde jag mig halvnacken under regnet, ropade ut i himlen, slå mig ner om du finns, och jag åt ett teg. Och jag står här idag än. Man talade om spik. Det här var det mest groteska. Man talade om spik försedda vinfat som juden använde för att dricka blodet på små barn.
Visst fanns det sådana föreställningar, men det förekom inga förföljelser, inga förvisningar, inga förbud att arbeta och leva. Faktum är att när den första självständiga staten Grekland bildades 1832 efter befrielsen från Turkiets välde, erkände man den judiska minoriteten som fick exakt samma rättigheter och förpliktelser som alla andra. De första judarna hade kommit till Grekland redan på 1100-talet. I vanlig ordning jagade av Alexander den stores arvingar som räddes den judiska tron om en enda mäktig jud. De föredrog sina kopulerande, konspirerande, manipulerande gudar och gudinnor som på något sätt var en tröst. Om gudarna inte är bättre så varför ska människorna vara det? Dessa första judar som kom med tiden att kallas romaniotes, de levde och verkade i enlighet med sina traditioner och sin religion, men samtidigt var aktiva medlemmar i det omgivande samhället. Till den grad att de skrev på grekiska, men med det judiska alfabetet. De samma judegrekerna i Turkiet, de skrev sina böcker på grekiska med det turkiska alfabetet. Det första vittnesmålet om judarnas närvaro i Grekland är dock mycket, mycket äldre. Från 300 år före Kristus. Det förmodas att det var slavar som kom dit till följd av olika ockupanter som tog Judén på den tiden. En historisk historiker och resenär, själv jude, Filon, mycket känd, år 142 före Kristus, noterade ett flertal judiska kommuner i Grekland och på Cypern. När apostel Paulus kom till Thessaloniki år 49 efter Kristus togs han emot av en välorganiserad kommun och han talade i synagogan. Han fann flera organiserade judiska kommuner och det till några av dem han skrev sina brev till Korintherna, till Filippi och så vidare. Till följd av den judiska krigen mellan 66 och 70 efter Kristus utvandrade ännu fler judar till Grekland eller skeppades dit som slavar. Den romerske kejsaren Vespasianus tvångskommenderade 6000 judar för att arbeta i Korint då man byggde den kända kanalen som ännu finns kvar och ännu fungerar. Långt senare, mycket långt senare, kom sefarditerna på 1400-talet. Stora mängder människor och bosatte sig som regel i norra Grekland och mest av allt i Thessaloniki. Det behöll sitt språk och det behöll sina seder. Samtidigt så kom judar från Ungern och något senare även från Italien som ofta bosatte sig på ön, på Rhodos till exempel. Före andra världskriget fanns det nästan 100 000 judar spridda över hela Grekland. Efter kriget fanns det 5 000 kvar. Denna förlust kommer praktiskt taget aldrig att ersättas. Judarna i Grekland raderades nästan ut och med dem en stor del av deras gärning i landets ekonomiska, sociala och kulturella liv. Det blev ett enormt svart hål i landets hjärta och det kommer aldrig mer att fyllas igen. Det är mycket människan kan återvinna men inte det som tiden tar med sig. Tankar, idéer, känslor, konstnärliga uttryck och drömmar som närdes av dessa människor försvann för gott. Kvar är den stora skuggan över det svarta stora hålet.
Jag vill gärna vara lite mer detaljerad i sammanhanget. Jag ska räkna upp de judiska förlusterna, kommun efter kommun, inte alla kommuner för det tar för lång tid, men de huvudsakliga kommunerna. I Alexandropolis levde och verkade 150 judar. Alla fördes bort, 4 överlevde. I Veria levde och verkade 384 judar, 58 överlevde. I Vivimotiho levde och verkade 850 judar, 170 överlevde. I Drama levde och verkade 1096 familjer. Antalet individer lite obekant. Ingen överlevde. I Kavala 2000 individer. Bara en återvände. I Kastoria 763. Bara en finns där kvar idag. Kom 89, 819. 28 överlevde. Ingen är kvar. I Kos 140. En överlevde. Synagogan där är kvar. Och den grekiska kommunens kulturcentrum. Orestiada 197. 3 överlevde. Sufli 32. Ingen överlevde. Xanthi 550. Mycket få överlevde. Ingen kom tillbaka. Preveza 250. 15 överlevde. Seres. Ingen exakt siffra av antalet judiska invånare. En överlevde. Florina. 400. 64 överlevde. Anja 340 drucknade när det skulle transporteras. 2 överlevde. Förstår? Det här har inget annat folk råkat ut för. Jag lämnade Aten och Thessaloniki till sist. Den judiska kommunen i Aten var gammal och etablerad minst med 2 synagogor, skolor, barnhem, bibliotek med mera. Antalet varierade från 1500 till 3000. Den grekisk-judiska kommunen i Aten var mycket aktiv i politiken. Kommunistpartiets första 2 riksdagsmän var 2 judiska av den församlingen. Man bildade olika arbetarföreningar över hela Grekland. Man försökte införa någon slags folkdemokrati på olika delar av Grekland. Mycket av det är ju naturligtvis glömt och det syns inte kvar. Men de gjorde också saker som finns kvar och som kommer att finnas kvar så länge Grekland ser ut som det gör. Den stora öppna marknaden som ni alla har varit när ni är i Aten, om ni har varit i Aten, som kallas Monastiraki. Kallas egentligen just rum. Och initiativet till det var en judisk familj med samma namn, Jusurum. Det är egentligen namnet som har blivit en koncept. Det är som om loppis, som man säger i Sverige, var namnet på en familj. Ja, Jusurum är namnet på alla öppna marknader i Grekland. I början av ockupationen lydde Aten under italiensk kommando faktiskt. Och de var inte lika fanatiska antisemiter som tyskarna. Eller nazisterna ska jag kanske säga, rättare sagt. Men när den tysk-italienska pakten bröt samman och nazisterna tog över Aten började de systematiska förföljelserna. 800 judar deporterades medan andra gömdes i byar runt om staden eller lyckades skaffa sig papper om att det var greker. Och Greklands metropolit Damaskinos var en av dem som faktiskt utfärdade
dessa falska pass. I Thessaloniki blev tragedin mycket större. Men innan det ska jag säga att av de 800 som fördes bort, endast ett tiotal kom tillbaka. En av dem var moder till min nuvarande förläggare i Grekland. Jag ska tala mer om henne längre fram. I Thessaloniki blev tragedin ännu större. Staden var centrum för den sefardiska invandringen, som märkte den till det bättre på alla sätt. Den stora täckta marknaden mitt i staden bär namnet Modiano, efter den judiska handlaren som skapade den, Nobelpristagaren Patrick Modiano, kommer från den familjen. Hans farfars far föddes i Thessaloniki. Och Modianos familj räddades till Italien med hjälp av en italiensk konsul i Thessaloniki. Baron Hirsch, en oändligt rik judisk företagare, hade byggt en hel liten stad i Thessaloniki för de judiska mindre bemedlade familjerna. Han hade byggt en fin liten stad där de kunde bo, de som inte hade råd med vanliga bostäder. Hans hustru hade byggt sjukhus, det första kvinnosjukhuset i hela Grekland. Det fanns 60 synagogor, bibliotek. De skapade till och med stadens första tidning på hispanosefardiska, El Lunar hette det. De hade aldrig haft en tidning förut. Thessaloniki hade i början av kriget 56 000 judiska invånare, det vill säga nästan 40% av hela befolkningen. På kaféerna och på strandpromenaderna var hispanosefardiska dialekten lika vanlig som grekiskan. Nazisterna intog staden den 9 april 1941. Några dagar senare införde den nya ordningen. Judarna får inte besöka kaféer och restauranger, gå på teater eller liknande. Det övertar sjukhuset Hirsch och många judiska hem, fängslar kommunstyrelse, beordrar judarna att överlämna sina radioapparater och plundrar judiska hem och bibliotek. 3 månader senare, den 11 juli 1941, beordras alla män i åldrarna från 18 till 45 att samlas på, ironiskt nog, Frihetens torg mitt i staden. Över 2200 judiska män och pojkar samlas där. De får utstå alla former av misshandel och förnedring av både tyskar och, sorgligt nog, av grekiska samarbetsmän. För att rädda livet på dessa män tvingades den judiska kommunen betala den gigantiska summan av 2,5 miljarder drakmer på den tiden. Och det skulle ändå inte rädda deras liv. Innan året var slut hade tyskarna och deras grekiska samarbetsmän övertagit alla judiska företag och verksamheter. Den 6 februari 1943, en mycket svår dag, kommer slutligen mästermördaren, den beryktade slaktaren Alois Brunner och hans vidriga medhjälpare Dieter Wislicheni. De är ansvariga för den slutliga lösningen. Judarna får bära den gula kärnan,
Det får inte använda allmänna transportmedel. Det får inte lämna gettot. Det är baron Hirs bostäder. Det är inför, de passar på att förstöra kyrkogården, den judiska kyrkogården. Det är inför samtidigt med detta. Och kanske också med lite hjälp av rabbinen Cortes, som han hette. De kanske inte varnade människorna tillräckligt starkt och tydligt. De trodde kanske att det skulle bli bra om de gjorde som tyskarna ville. Det var bara att arbeta lite. Och sen började det talas om att de skulle deporteras. Ja, men det blir bara en kort resa till Polen och det är ett väldigt trevligt i Polen samman. Det var vad folk trodde. Det var faktiskt vad folk trodde. Den 15 mars 1943, en månad senare alltså, avgår första tåget från Thessaloniki med hundratals judar ombord. Destination Auschwitz. 19 tåg avgick inom några veckor. 46 091 människor föddes bort. Endast 1500 överlevde. Thessaloniki, som en gång kallades Israels moder, var nu en naken stad. Ytterst få kom tillbaka och de flesta emigrerade vidare till USA eller till Sydamerika. De hade förlorat sina hem, sina förmögenheter, allt. I en av mina romaner finner man följande autentiska berättelsen. Ett grekiskt par tar in på det finaste hotellet i Thessaloniki, nära Modiano-marknaden. På rummet möter de en städerska. De två kvinnorna börjar prata med varandra, inte minst därför att gästen plötsligt tycker sig minnas att hon har varit där förut, just på det här hotellet och just på det här rummet, när hon var en liten flicka före kriget med sina föräldrar, på resa med sina föräldrar. Städerskan lyssnar på sig, på henne. Och sen säger hon, det är omöjligt, madame. Varför är det omöjligt? Därför att det här är mitt familjehem. Och det här var mitt flickrum. Säger hon och går. Det var så det var. Man övertog allt från judarna. Hem, möbler, tavlor. Kontanter om det fanns, allt. Så var det. De hade förlorat allt, man hade bestulit dem på allt. Så de flesta fortsatte vidare till andra kontinenter och länder. Den judiska diasporan fortsatte efter den grekiska, efter den judiska holocausten. Det fanns också fall då de återvändande judarna möttes med värme och kärlek. På en kyrka stod det hela skolan på piren och väntade på sina två klasskamrater som hade klarat sig. Byns snickare hade lärt sig göra kistor utan spickar, så han trodde att den judiska traditionen krävde, för några barn hade dött under resan. Den sorgliga historien om Thessaloniki fortsätter än i våra dagar. Resten av den judiska kyrkogården utsattes av vandalism av grekiska högerextremister och antisemiter för inte så länge sedan. Den judiska församlingen reste en minneskylt efter detta. Jag översätter den lite selektivt. Du står på helig mark. Du står på vad som är kvar av Orientens största nekropol. Du står på den plats där Thessalonikis judar begravdes i seklernas gång. Tills de onda makterna 1943 utplånade inte bara de levande utan också de döda och förstörde alla gravar. De som begravdes här dog två gånger. Diasporan och holocausten, det är två grekiska ord. Diaspora betyder att sprida sig och holocausten betyder
att bränna ner någon eller något helt och hållet, fullständigt. Det är två grekiska ord som har fått sin slutliga mening av judarnas öde. Jag önskar att det aldrig hade blivit så. Var det några som räddades undan? Jo, några var det. I huvudsak följande kategorier. De som fick skydd av sina grannar, och det fanns många som hjälpte till, både barn och vuxna. De som lyckades ta sig till Italien, däribland familjen Modiano som jag nämnde. De som tidigt sökte sig till den grekiska motståndsrörelsen, som tog partisanernas familjer till otillgängliga bergsbyar, inklusive de judiska partisanernas familjer. Och också de som räddades av modiga grekiska myndighetspersoner. På en Zakynthos krävde den tyska kommandanten en lista över alla judar som bodde på ön. Och borgmästaren säger, jag kom imorgon så ska metropoliten, jag har skrivit på listan. Han kommer dagen därpå och han får sin lista och det står bara två namn. Det är metropoliten och borgmästaren. Och säger, här har de två judarna som bor här. Han gjorde ingenting, han kunde inte göra någonting. Alla på en kerkera klarade sig. Och Zakynthos. Alla klarade sig. Och en liten detalj, det är ju att några år senare, eller flera år senare, så drabbades en av fruktansvärda jordbävningar. Det första hjälp de fick, det kom från Israel med ett telegram. Vi har aldrig glömt vår käre metropolit och vår käre borgmästare Lukas Karer. Några räddade som sagt. Och några återvände. Bland dem min grekiska förläggares mor. Låt mig presentera för er Carolina Nachmouli. Född 1920 i staden Larissa i Grekland. Dotter till Isaac Nachmouli. Det var en vanlig judisk familj. Fadern var mångkunnig. Kunde reparera allt. Smida husgeråd. Baka söta kakor. Och sockerbeklädda mandlar. Som han åt vid glada högtidliga tillfällen. Som dop eller bröllop. Han tillverkade även glass som han sålde på gatan. Och det som han inte lyckades sälja under dagen gav han bort till kvarterets barn på kvällen. Barnen visste det och väntade på honom varje eftermiddag. Men så kom nazisterna. Fadern hade turen att dö innan hans familj, hade dö innan, men hans familj var kvar. Carolina hamnade i Auschwitz, 23 år gammal. Hon fick uppleva alla tänkbara fasor. Men i likhet med de flesta överlevarna talade inte om sina upplevelser i koncentrationsläger. Orden räcker inte till, sa hon. Men kort innan hon dog övertalades hon av sin son att bli intervjuad och då med först då och mycket sparsamt talade hon om fasorna. Och maskan från alla som brändes i ugnarna, som lade över marken och man gick på det. Hon fick se små barn slitas i stycken av vakthundarna. Väninnor våldtas eller skjutas på fläcken. Att man alltid brände en kvinna tillsammans med männen. Vet ni varför? Därför att kvinnorna brinner bättre. Men framförallt om den otroliga godtrogenheten. Det fanns människor som inte ens på väg in i gaskammaren trodde att tyskarna ville dem något ont. På väg till Auschwitz gjorde tåget ett antal någon enstaka gång. Och människorna fick gå ut. Och när tåget kom i rörelse igen sprang de efter det för att inte missa det. För att inte missa tåget som skulle föra dem till Auschwitz. De visste inte. De trodde inte att det skulle hända dem något ont. Hon var själv lika godtrogen, säger hon. Hon hatade inte tyskarna. Hon hatade ingen. Hon tyckte inte om det här märket hon fick. Men hon visste att det inte går att ta bort.
För det var en speciell teknik. Det var heta nålar som med hjälp av små stick hela tiden byggde upp det här numret. Det är otroligt praktiskt sagt. Det går inte att tvätta bort. Man kan operera bort det. Man kan operera bort hela huden. Men en kvinna, en fransk judisk kvinna, blev så lycklig när hon blev fri att hon tänkte att jag ska ta bort det här numret. Och hon gjorde det med sudda. Det som brände som frätter. Hon frätter bort halva sin arm för att få bort numret. Men hon kom hem, denna Carolina. Och hon var fortfarande ung. Så småningom träffade hon en ung, sympatisk man. Och de umgicks lite och så gick de en kväll på bio. Och efter bio så säger han, hör du Carolina, ska vi inte ta och gifta oss? Och då säger hon, ja men Billy, jag älskar dig inte. Och vem har sagt att jag älskar dig, säger han. Ja, det tyckte jag var så roligt så att hon gifte sig med honom. Och levde med honom hela livet tills han dog i hennes armar 50 år senare. När man frågade henne hur hon hade klarat av att överleva helvetet svarade hon, jag hade inte tid att dö. Jag tog alltid hand om någon annan. Det kan vara värt att minnas. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tack. Ja, till att börja med så vill jag bara tacka så mycket för judisk kultur, eller till judisk kultur som har ordnat den här fantastiska kvällen och som ger oss möjligheten att dels höra Theodor som är en hjälte för mig och att vi får spela med trion. Så att, jag börjar med att introducera Rasmus Blixt på trummor. Niklas Fernqvist på kontrabas. Och jag heter Joel Lysarides. Tack. Jag vill inte sitta med ryggen vänd mot er. Hej, jag tänker på er också. Okej, vi spelade in en skiva för ett och ett halvt år sedan som vi valt att kalla för Dreamer. Och det är lite av den musiken vi ska spela för er nu ikväll. Men också lite ny musik. Ja, tack! Så kul att ni är här och välkomna in i vår musikaliska värld. Tack. Thank you.
Hallå? Hör ni någonting? För det är ju, vi spelar ju omyckat, eller vad säger man? Oförstärkt idag. Hör man längst bak där borta? Hör man längst bak här borta? Ja, fantastiskt. Ni hörde två låtar från skivan. Den första är nog öppningsspåret som heter Guadalquivir. Och den har en liten spansk ton. Och den fick ytterligare en liten ton av en ringsignal här någonstans. Jag kommer inte ihåg, men det passade jättebra. Det var ju rätt tonart. Det var i F-moll. Sen fortsätter vi med en låt som heter Mirage. Mirage, som hägring.